Tjena innebandy Sverige, riktigt nördig film här. Jag är uppe i Falun och spelar in lite olika filmer och då tränar IBF Faluns herrar. Och jag tänker, jag filmar lite från träningen. Ni får kolla lite när de skjuter och sen så spelar vi in lite grann från spelet. Det här är för er nördar, så här går det till när SSL-lagen tränar.